Första läget för Ystad. Tar i stolpen från Mattias Kvick. Fingren. Första skottet täcks in via Teden Lid till hemmaledning 3-2. Larholm i spel. Bryter sig igenom. 4-2. Nilsson då. Hansson. Ja, bra utsida på Bogojevic. Sätter han avslutet i Fagerlund. Glemhorn i vägen. Ja, härlig dubbelräddning av Glemhorn. Ja, vilket fint inspel av Bogojevic. 3 målsledning igen för Sävehof. Armen upp igen för Sävehof. Ja, vilket fint avslut av Henrik Johansson. Är det tänkt? Vad gör han? 2 poäng och därmed också säkrat sin slutspelsplats i handbollsligan. Ingolfsson gör sitt fjärde och möjligen Sävehof sitter utanför. Och då kan Sävehof som sagt fira en slutspelsplats i handbollsligan genom att ha vunnit med 35-30 då mot IFK Ystad. Bästa målskyttar blev till slut